Vi sänder nyheter om några minuter och nu väcks misstanken om att en facklig höjdare sitter på två stolar. Det handlar om kommunalarbetarförbundets tvångsanslutning av sina medlemmar till Folksam. Så pågår en jättedemonstration i Paris mot högerextremismen just nu. Våra utsända finns på plats och rapporterar om det. Detta bland annat i nyheterna klockan 7:30. Vi ses. Tell me what you want as fast as it comes to you. I hjärtat av den amerikanska mellanvästern bor en mycket annorlunda familj. My mom is sort of attached to the house. Och ansvaret för att ta hand om dem blir tungt på äldste sonens axlar. So what do you want to do? Oh, I don't know. I mean, there's not so much to do here, really. Se Johnny Depp och Juliette Lewis i Lasse Hallströms prisbelönade film. Please don't disappear. Gilbert Grape ikväll klockan 9 i TV4. Ny Disney-serie i TV4. Knattarna är tillbaka, lite äldre och lite roligare. Det är massor av äventyr tillsammans med Kajsa och Kalle. Se Aladdin och hans vänner möta äventyret. Och farbror Joakim har fullt på att räkna pengar i DuckTales. Quack Quack, Aladdin, DuckTales. I Disney-filmen, söndag klockan 10 i TV4. Dags igen att rösta fram en ny 5 i topplista. Det är upp till dig att ringa hela veckan och rösta fram hur den nya listan ska se ut. Skynda dig och ring. Alla telefonnummer och låtar de hittar du på TV4s text-tv sidan 618. Ring och du är med i våran utlottning om en resa till Grekland. Och det med hjälp av en riktig Greklands specialist. Glöm sen inte att se den nya listan på söndag i TV4 klockan 20. Vi ses då.